ryser kallt från hav och sjö. Blir jag varm och känner mig fri och lös. För jag tycker om dig, du lilla tös. Längs stranden går vi hand i hand, som två små troll i ett sagoland. Och du ska veta att precis just nu är jag lyckligast av alla, lilla du. Dags då för Grand Slam 75:s första avdelning. Det handlar om Breeders' Crown för fyraåriga ston. Då har vi hästarna på väg upp till startbilens vingar. Cirka 100 meter kvar till start. De är iväg. Där invändigt nummer ett Global Vintage. Här är två Racing Brodda. Längre ut även nummer 6, Up to Me. Följt av nummer 3, Konrads Rödluva galopp. För har vi 4, Digital Track. Nummer 2, Racing Brodda. Ner i rygg bakom nummer 1, Global Vintage. Som tredje följer 6, Up to Me. Här kommer 3, Konrads Rödluva. Fram i andra spår ut på den första långsidan. Kvar i spåren blev nummer 8, Trunk Route. 500 meters passering då med nummer 1 Global Vintage. Det framme i täten. Vi inleder på kilometertiden 11,7. Leder med nummer 2 Racing broddade bakom som tvåa. Nummer 3 Konrads Rödluva är det bakom i andra spår. Nummer 1 2 Racing broddar nu upp och känner på ledande nummer 1 Global Vintage. Serverar då nummer 3 Konrads Rödluva positionen som tvåa i andra spår. Där invändigt hittar vi sedan längre ner nummer 6 Up to Me. I andra spår 9 in Royalty Boko. Upp för att passera 1000 meter ett Global Vintage. Det framme i täten når varvet och gör det på tiden en 14,5. Längre ner i fältet 4 i andra spår 12 Z Kronos. Invändigt finns nummer 8 Trunk Route, följd där de sedan av nummer 7 Nana de Bohem. Liksom 4 Digital Track, andra spår avslutar gör 5 Fantasia Sisu. Breeders' Crown för fyraåriga ston, strax ut på den sista bort till långsidan. Med nummer 1 Global Vintage där framme i täten som har nummer 2 Racing Brodda på utsidan. Där bakom följer nummer 3 Konrads Rödluva som nu är på gång här via tredje. Den här trion har då lämnat de övriga. Bäst går i nuläget nummer 3 Konrads Rödluva. Som är på väg fram här upp utvändigt om nummer 1 Global Vintage. Det är nu ska in i den sista svängen och galopperar nummer 2 Racing Brodda. Ny ledare, 3 Konrads Rödluva som leder och har skakat av sig nummer 1 Global Vintage. Sedan är en bit ner till nummer 9 in Royalty Boko. Här vid upploppets början, gott folk. Här kommer hon, Rödluvan. Nummer 3 Konrads Rödluva som har lämnat sina konkurrenter. Där vi har nummer 1 Global Vintage tillbaka som tvåa. Men där framme med 100 kvar. 3 Konrads Rödluva. Upp som tredje 12 Z Kronos. Men det är Kihlström. Det är 3 Konrads Rödluva. Ja, kära publik här på Dalatravet Rättvik. Vi har fått se en häst som i förra starten sprang 12 kilometer tid utan att vara helt kurant. Men som idag Örjan Kihlström såg verkligen kurant ut. I vilken fin författning hon var, Konrads Rödluva. Ja, hon var jättefin, det var märkligen. Och du litade på henne fullt och fast. Det var inga riktiga duvungar och bara runda till när du gav dig iväg på sista bort och långsidan. Men du har stark tro till den här märren, förstår jag. Ja, det har jag ju. Nu trodde jag i och för sig när jag gav mig iväg att jag skulle få gå i tredje sista sjura. Men gick ju så pass sakta och de satt ju och väntade på mig. Så att jag var tvungen att sätta lite fart på det, tyckte jag. Men ja, nu gick hon ju väldigt fort på baksidan och vi var i ledning 500 kvar. Så att, ja, hon är bra. Och det där är någonting som är helt i publikens smak. En sån här riktig svepning från spåren fram till ledningen och sen bara gå undan. Det suger så där skönt i magen att titta på. Ja, precis. Det är inte så ofta att hästar kan göra så där. Men hon är ju lite mer än en vanlig häst.
Och framöver nu, vet du hur vad Daniel har tänkt? För det är han som har ställt henne i ordning för den här fina insatsen. Nej, men det är klart att det kan väl de flesta räkna ut att det är storkampionatet som är stora mål. Men nu har inte jag riktigt klart för hur långt det är dit. Om det kan bli någonstans mer start innan eller om det blir direkt till kvalen. Och det vet jag inte helt enkelt. Nej, det borde ju inte hinnas med helt enkelt. För det står ju inte på förrän vi är där med storkampionatet. Och det är det som är den här hästens... Ja, ett av stora mål. Man vet inte, det kan finnas ännu större rent utav. Ja, det finns väl inte så mycket större för storna, så det är klart att det är i alla fall det första målet. Sen får vi se framöver då. Men du har känt på några av hingstarna också. Den här är inte mycket sämre än hingstarna. Nej, det, jag vet inte helt enkelt. Vi får väl se framåt hösten här om hon får prova på hingstarna. Men det är jättesvårt att säga. Vi får ju först och främst se om hon klarar av att slå storna i storkampionatet då. Och allra först av allt tycker jag vi ska njuta av den här fina segern här idag, för den var verkligen mersmakande, och hoppas att du också får en fin fortsättning på den här midsommaren. Kanske kommer tillbaka rent utav. Ja, vi får jobba på det i alla fall. Lycka till! Tack!